avseende vid när man läser, men precis som Svante säger så är det ju en symboliskt väldigt viktig scen. Alltså där fattar han sitt beslut. Ska han vända sin blick och håg mot åkrarna, det vill säga fadern och traditionens makt, eller ska han vända sin håg till äventyrets lockelse, gå in i den vilda skogen till fåglarna som han känner är hans? Och vilket pris får i så fall det valet i fråga om skuldkänslor och att överge sitt ursprung och sådär. Men han får en ingivelse och går på känslan, apropå min 30-årskris då, där jag bara hade gått på plikten. Men Claes, han går på känslan och halvt tumlar in i skogen. Jag fortsatte mot den poande duvan, gick förbi dränkgölen där en kricka med indianmålning låg. Bara för att jag hade sagt det innan så... Jag fortsatte mot den poande duvan, gick förbi dränkgölen där en kricka med indianmålning i ansiktet låg och undrade vad jag var för en. Tog en omväg runt grävlingsgrytet och var snart inne i den riktiga gammelskogen. Inne bland de uråldriga granarna som stod och lystrade med 1000 nålöron när man kom tassande. Väntade på varje steg man tog. De höga, grova granstammarna som pelade i en stor sal med sus i taket. Den tunna vinden som silade ner genom topparna. Kungsfåglarna som tisslade någonstans där uppe. Shh. Bara ett rådjur som knäckte en kvist. Satt av inåt dunklet med vitbaken studsande mellan stammarna. Rådjuret och fåglarna. Leva och bo här. Bli gran och skaffa bark. Nu hördes bäcken där framme. Bäcken som sorlade och rann hur torrt den var i markerna. Som drog igen för att det var något som aldrig tog slut. Jag tittade ner i det strömmande vattnet som slingrade sig runt stenarna och skiftade mönster så fort att det var omöjligt att hinna med. Här rinner den jämnt, tänkte man. Varje sekund och säkert mitt i natten. Rinner och strömmar och gör virvlar i svängarna som ingenting. Och vitt lödde så fort något kommer i vägen. Minsta lilla rotände som sticker ut så blir det en skumtott som ligger och rycker som sockervadd för vinden. Förtrollad stirrade jag ner i bäcken som rann och rann och rann utan att det verkade luta någonting. Ständigt kom mer vatten och ändå var det liksom ett och detsamma hela tiden. Bäcken här i skogen. Var började den? Inte tänka så. Inte på början och slut. Bara på det som är. Kasta i en sten och få tiden att stanna. Jag grep tag i en spinkig al som stod alldeles intill fåran, men ändå såg ut som den höll på att dö. Jag böjde ner stammen till ledstång och tog mig ut till en sten mitt i bäcken. Som näcken utan fela och elvalek. En i skogen som inte ska hem. Man får ju först säga att det egentligen inte går att skriva om skogen utan att veta mycket om skogen. Eller skriva om blommor utan att veta mycket om blommorna. Men när du började så visste du alltså inte vad det hette. Och inte, det här, inte vad det var heller. Men om du tar mycket exakt det här. Du står och tittar på en bäck, eller pojken i romanen. Står och tittar på en bäck. Och det förefaller som du benämner något som är ett minne. Pojkens eller ditt, eller det behöver inte gå in på vems minne, men något väldigt exakt minne. Hur gick det där till? Var det i skrivandet som du fick tillbaks det där minnet? Eller fanns minnet där och så bara gav du det slutgiltiga form? Just när det gäller skogen. Ja, nej, jag har varit ute och traskat runt med min anteckningsbok mycket. Går det runt här nu igen? Ja. Jag har varit ute och gått runt. Alltså jag har ju haft väldigt dålig fantasi i mitt liv.